Till obehandlad panel rekommenderas Lady Pure Nature interiörlasyr. Gulnad panel rengörs med Jotun special rengöring för att säkra bättre inträngning i träet och ett finare slutresultat. Slipa lätt för att avlägsna fiberresning och märken. När underlaget är helt torrt kan du börja lasera. Vi rekommenderar alltid provstrykning på underlaget du ska behandla innan du börjar. Använd en lämplig bred pensel. Applicera Lady Pure Nature interiörlasyr genom att lasera 1-2 brädor åt gången i träets längdriktning. För ett jämnare och mindre täckande resultat kan du torka bort överflödig lasyr med en luddfri trasa. För en djupare och mörkare ton, applicera en extra strykning. Vid användning av lasyr kommer färgnyansen att påverkas av träets sugförmåga, egen färg, hårdhet och appliceringsteknik. Lady Pure Nature är en naturligt vacker interiörlasyr.